nome Laila Gunilla Vilks. Man är årgällsamien Gieline Barkeminje. Man är snåseste båten i Dälje Staresne. Mål lukket är jag öppedimje i Gaskevimmenkir i Aj Tjongkua. Det är skjättelös munnen i immärkte när skulesajan djuktet. Nå i gelelukket är jag skulesne urreme. I aj maje öppetimje inne barkeme. Där är lem kurser och evje, mjölksvettnåa. Jag barkar med aj lera och dock i gymje gelebjesesne. Mannen är på kursesne tjalam. Barko tjaleldakke. Lera och kide gokte makta. Neipje darjot. Vihkele sämien ärpevyökiä ja gielen annostit. Vihkele skaik med siitie mahtan yöpäm otsjot gielem lieret.